När vårt immunförsvar fungerar som det ska reagerar det på främmande virus och bakterier som attackerar dessa. Men vid en så kallad autoimmun sjukdom börjar immunförsvaret istället angripa den egna kroppen. Exempel på det är diabetes typ 1, då immunförsvaret slår mot tillverkningen av insulin. Eller artrit, när det börjar bryta ner kroppens senor och leder. Bland de mer okända autoimmuna sjukdomarna finns Addisons sjukdom, då binjurarna attackeras och hindras att producera de livsviktiga hormonerna kortisol och aldosteron. Om Addisons sjukdom inte upptäcks i tid så leder den till döden. Går det att stoppa denna Addisons sjukdom och alla andra autoimmuna sjukdomar? Det hoppas Olle Kempe, idag forskande läkare på Karolinska institutet. Men en gång student som kände att det här med forskning nog var så svårt att han aldrig skulle klara av det. Jag hade svårt att hänga med, tyckte jag. Jag trodde inte jag var tillräckligt smart för det där med forskning. Men det var bra, skulle nog många säga idag, att Olle fortsatte att forska. Varsågod. För han har mycket på gång och har redan hjälpt många människor, som till exempel Eva Raffner. Ja, hej Eva. Hej. Vilka bekymmer har du idag? Ja, bekymret är med medicineringen, men så är det ju alltid med alla. Att det är bekymmer med medicineringen. Eva har en av alla de runt 300 autoimmuna sjukdomar som hittills är kända. Olle letar efter det som kan stoppa dem från att överhuvudtaget bryta ut. Det är just Addisons sjukdom som Eva har. Jag blev utmattad av den minsta lilla ansträngning. Det var första tecknet. Och sen började jag kräkas på morgnarna. Och i början så var det någon gång bara sporadiskt. Och då tänkte jag, det var väl för att jag tog för mycket vin igår. Eller det var väl för att jag åt något fel. Och sen blev jag så sjuk så att jag var tvungen att åka till akuten. Och där höll jag på att stryka med, faktiskt. För att hitta den där gemensamma grundläggande mekanismen som utlöser autoimmuna sjukdomar så har Olle och teamet teknik för att söka på alla tänkbara ställen som i patienternas inre vävnad, i deras gener och i de proteiner som generna kodar för. För det är inte helt enkelt att ta reda på vad som hänt när immunförsvaret slagit slut. Nej, vi har inte förstått vad som startade den autoimmuna reaktionen. Vi vet att den startar flera år innan patienten får en klinisk sjukdom. Så när vi startar så kommer vi till brottsplatsen alldeles för sent. Men vi vill försöka förstå vad som har hänt flera år tidigare. Och det är inte så lätt. Men Olle är ändå något på spåren. Redan på 90-talet ledde han sin grupp till upptäckten att immunförsvaret i alla patienter med Addisons sjukdom reagerade på ett och samma ämne. Enzymet 21-hydroxylas. Enzymet är sedan dess en varningssignal. Misstänker läkare att en patient har Addisons sjukdom så kan man testa för enzymet och identifiera sjukdomen innan patienten hinner avlida. Grundforskningen ger hela tiden positiva sidoeffekter, menar Olle. Han och teamet arbetar just nu med lovande behandling för patienter med Addisons som också utvecklat en autoimmun reaktion mot sina äggstockar så att de trots det ska kunna bli gravida. Och så har Olles grupp i samarbete med Umeå universitetssjukhus tagit fram något så litet och enkelt som det här kortet. Det har nog räddat mer liv än vad jag har gjort som läkare i min kliniska tjänstgöring. Det används nu över hela Europa och ser exakt likadant ut och talar om för sjukvårdspersonal att de har med en Addison-patient att göra. Jag har räddat många liv. Jag har räddat mitt liv ett par gånger, faktiskt. Så är det. Min dröm skulle ju vara att jag på något sätt kunde bli frisk och bli fri från
det här Addisons sjukdom som är en plåga varje dag. Men sen är det ju viktigt för alla som drabbas. För det är ju många som har kanske 4, 5, 6 olika autoimmuna sjukdomar. Och de har inte det lätt. Det skulle kunna vara det eftersom det är en hypotyreos också. Och sen har han en syster som har diabetes. Olle tror att det som sätter igång Addisons sjukdom kan vara något så litet att det är svårt att upptäcka. Det skulle kunna vara ett virus, och det skulle kunna vara ett virus som inte angriper binjuren utan en enkel infektion i ögat till exempel. Ett helt vanligt litet ögonvirus som går över utan att vi ens tänker på det, menar Olle, skulle kunna sätta igång en korsreaktion med 21-hydroxylas så att immunförsvaret löper amok och ger Addisons sjukdom. Om det vore så skulle man kunna ge ett vaccin mot viruset så att Addisons inte behöver uppstå. Och om Olles team hittar ett så grundläggande angreppssätt så skulle det kunna användas för att stoppa även många andra autoimmuna sjukdomar som artrit och diabetes typ 1. Jag tror i framtiden att vi kommer ha så stor kunskap att vi kan förebygga, om inte alla, som en stor majoritet av autoimmuna sjukdomar. Det tror jag.